Polisen står fortfarande handfallen inför den pyroman som håller Göteborg i skräck. Hur vet vi att det här är en äkta pyroman? Det, men det var ju det här med adresserna. Att det alltid är siffran 9. Jag har en grej till. Knivmord. Det är som att de skyddar mig. Det är som att de är rädda för dem. Det är ett mord till. Mardrömmar om dem på nätterna. Irene Huss, Eldstansen. Söndag klockan 9 här i kanal 5.